Nu ska det handla om barnrättsorganisationen Porrfri barndom som gjort en kartläggning av hur kommuner arbetar med att skapa porrfria miljöer för skolbarn. Bland annat visar den att 70% av kommunerna har infört porrfilter i skolan. Och vi säger nu god morgon till Elsa Lantz från Porrfri barndom och Ebba Bjelke från den ideella organisationen SNAFF, sexualkunskapen ni aldrig fick. Välkomna hit. Tack. God morgon. Ja, antal kommuner som infört det här filtret har ju ökat sedan er förra kartläggning. Är ni nöjda med resultatet i år? Ja, men det är inte bara första utan det var Skolverket som gjorde en sammanställning för ungefär drygt 5 år sedan. Och då var det ner på 44% och nu är det uppe i 70%. Så det är en fantastisk utveckling. Mm. Och jag tror att det handlar om att vi alla börjar förstå läget. Och det hade nog inte så många gjort innan. Mm. Men det handlar ju inte bara om porrfilter utan det handlar om en helhetslösning. Det finns ju ingen quick fix på det här omfattande hälsoproblemet som faktiskt är en eskalerande hälsokris bland barn. Utan vi behöver inkludera porrfilter givetvis och porrkritiska samtal regelbundet åldersanpassat från en tidig ålder. Och porrfri policy, det är inte okej att spela upp porr eller tvångsvisa som tyvärr händer i många skolor. Mm. Så skolan är bättre på just porrfilter även om 30% då inte har det. Men vad gäller de andra delarna? Hur sköts skolorna där? Ja, och där är det lite klurigt för att vi har inte fått in tillräckligt med svar. Där verkar man inte riktigt veta hur det ligger till. Så där behöver det verkligen ske en ganska stor förändring. Mm. Och Ebba, du tillsammans med SNAFF träffar ju många unga. Vad berättar de om sin upplevelse av porren? Det vi hör från många unga när vi pratar om porr med dem och när de berättar vad de har upplevt så upplever många att porren visar en bild där man får aldrig se att man kan säga nej under ett samlag till exempel. Att om man väl påbörjar att ha sex med någon så måste man fortsätta. Man kan inte säga nej, man kan inte säga att jag ångrar mig, utan porren visar en bild av att man bara måste fortsätta. Men även ofrivilligt strypsex är något som många vittnar om, att de blir utsatta för att deras partner i flesta fallen då heterosexuella killar ofrivilligt stryper dem under ett samlag. Men även så vittnar många om att partnern, då killen, är porrskadad. Och porrskadad är någonting som det beskriver ett övergrepp som själva personen har gjort. Och det är oftast killar som beskrivs som porrskadade. Och det som det betyder är att killen har begått ett övergrepp. Och istället för att säga att det är ett övergrepp så beskriver tjejerna killarna som porrskadade. Och det kan vara att de har ofrivilligt strypt dem, slagit dem i ansiktet eller på kroppen, verbalt förnedrat dem med mera. Mm. Och det vi måste göra då, det är att prata om att ett övergrepp är ett övergrepp. Att man inte kan säga att personen är porrskadad. Mm. Vi måste tala klarspråk där. Men det beteendet är då hämtat från porrens värld? Precis. Det de refererar kring, det är ju att personen i fråga är porrskadad för att han har konsumerat så mycket porr. Och tror att det är det normala eftersom att det vi möter är en normalisering hos unga. Att de tror att det de ser i porren är som inte en självklarhet. För många förstår också att det är mycket problematiskt det de ser. Men att de har ingen annan motpol kring porren. Upplever killarna också det här som ett problem? Eller ser de det just som det så här sex ska vara? Ja, men faktiskt så vi blir kontaktade av ganska många killar. Även lite yngre än vi kanske trodde från början som skulle söka sig till oss. Ibland ner i 12-årsåldern, 13, 14, 15 uppåt. Men där man faktiskt inte... Och Unga Relationers rapport som är unik i sitt slag som kom i våras. Den visar just också både på förövaren eller då den som har utsatt som faktiskt kanske inte alltid förstår att det är ett övergrepp. Mm. Och vi har även läkare och hjärnforskare som berättar om hur porren har kapat hjärnans belöningssystem och hur man har faktiskt fått förändrade tändningsmönster. Om man har börjat se på porr, vilket man enligt Unga Relationer gör från 10 års ålder idag ungefär. I snitt har de flesta barn sett på porr och många tittar även regelbundet redan i 10 års åldern enligt Unga Relationers. Mm. Mix Kanakari som är tillförordnad generalsekreterare där. Så om man börjar titta väldigt tidigt så blir det här ofta den allra första
sexualkunskapen, den första kontakten man får med sexualitet. Då har man under många gånger fått i ett upphetsat tillstånd fått orgasm eller kommit till bilder som är grovt våldsamma eller förnedrande, så skapar det även i hjärnan förändrade tändningsmönster. Ni beskriver ett stort problem som också har bekräftats av bland andra barnmorskor i Dalarna nu senast. Ett problem som såklart inte löses bara av skolan utan också föräldrarna men också politiker. Och det här får vi återkomma till senare. Tack snälla för att ni kom. Tack så mycket. Tack så mycket.